Obiect numeret, preset pe endator model, e fembutiker var, e krunor, som ni ser här. De är redan i ordning, storleksordnan är de redan. Så när är den så man är redo att använda, att kunna göra, är medianen. Och medianen är hela tiden mitt emellan. Så. Den så, jag hoppas att ni ser den, men jag skriver här, medianen är. Är lika med 5995 kronor. Variationsbredden är hela tiden den högsta, 6495. Subtraherar det med 5895. 6495 subtraherar med 5895. Den noll, 14 eller 6, 600 kronor.